Ja, välkommen tillbaka. Det här är Nick Agriam. Vi ska gå igenom avrundning. Och avrundning så specificerar man vad vill vi avrunda till. Det är tvärtom till, eller inte tvärtom. Det är inte samma sak som överslagsräkning som vi ska gå igenom senare. Men ja, det är jättekämpigt att skriva alla tal när det är många decimaler till exempel. Eller till exempel rubrikerna på nyheter så behöver de inte skriva varenda personer som var där. Så gör de en avrundning antingen till tiotal, tusental eller hundratal eller hundratusental. Tiotusental, det spelar ingen roll vad har du bestämt sig att göra. Men regeln är att noll om det är i slutet eller den som du letar efter är att slutar med 0, 1, 2, 3 och 4 så avrundar vi nedåt. Men om det är 5, 6, 7, 8, 9 då avrundar vi uppåt. Ska vi titta i praktiken. Här är det 5486. Om vi tänker på tiotal nu då. Då tittar jag på tiotal, där är min tiotal. Och sen tittar jag den som är bredvid. Den i höger, inte vänster. Jag tittar på den är bredvid eller ental. Okay? Så den här är 6, alltså 5, 6, 7, 8, 9. Då måste vi avrunda uppåt så det blir 5400. Okej, hundratal, så tittar jag på hundratal och sen tittar jag på tiotal istället. Så det här är 8, så avrundar jag till 5500. Okej, men tusental, så tittar jag på 5 och sen till 4 här nu. Det är ju 4, det är mindre än 5, så det blir 5000. Okej, ja, vi ska titta på nästa. Avrunda i heltal. Okej, 2,3, det är ju 3. Då är det bara 2. Det är mindre än 5. Okej, 46,8, det här är ju 8, så blir det 47. 12,49, det är ju 4. Den 9 där har ingen betydelse. 12,49 är ju det 4 som vi ska titta, därför vi tittar på heltal. Så det måste vara 4 som vi tittar, inte 9. Okej, okay? Så det är bara 12. Vi fortsätter. Avrunda i en decimal så har vi 7,93. Så den här är den som jag vill. Och tittar jag till höger är det bara 3, så det är 7,9. Jag vill ha den trean där och tittar jag till höger, det är 5, så det är, avrundar vi uppåt, så det blir 0,4. 16,349, jag tittar på 4 därför att jag tittar på 4 därför att det är 3 som jag vill avrunda till, men det är bara 4 så har jag 16,3. Så, det är inte så svårt, tror jag. Men det är många som blir förvirrade på den här. Så träna på den genom att titta på 4898 till 4098 och sen 4109 till 4109. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra. Hej då.